Båda parter är ju faktiskt intresserade av att avtalsvillkoren efterlevs. Annars finns det ingen mening med att ha ett avtal. Och framförallt kanske borgenären är ju intresserad av att få tillbaks det han eller hon har lånat ut. Och i det här fallet då pengar. Och om man inte som gäldenär sköter återbetalningen enligt amorteringsplanen man har gjort och kommit överens om och skrivit in som ett villkor i skuldebrevet, ja då kan man behöva betala dröjsmålsränta som gäldenär till borgenär. Och det här framgår utav tredje och sjätte paragraferna i räntelagen. Så där framgår det att borgenären har rätt till en dröjsmålsränta. Däremot så är det ju bra om det också framgår utav skuldebrevet. Alltså enligt tredje och sjätte paragraferna så har man rätt till det. Det måste alltså inte framgå. Däremot så för tydlighets skull och för bevisbördan och för allt detta som vi har pratat om så många gånger så är det av vikt att man får med det i avtalet. Och dröjsmålsränta kan man beräkna på lite olika sätt. Antingen så definierar man en egen, man skriver in den i skuldebrevet. Och det man ska tänka på då det är att en dröjsmålsränta kan anses vid en prövning kan den anses vara oskäligt hög. Och då kan domstol jämka den, alltså att man sänker den till en lägre nivå om det är så att den gäldenären missgynnas genom en alltför hög dröjsmålsränta. Men har man inte avtalat om någon specifik dröjsmålsränta eller att man har avtalat att det ska vara den lagstadgade, då är det enligt sjätte paragrafen räntelagen då får man fram dröjsmålsräntan genom att addera 8 procentenheter på Riksbankens referensränta, som det heter. Där ni hittar aktuell referensränta via riksbanken.se. Och jag tar bara ett räkneexempel för dagens datum här 2014 03 19 så är referensräntan satt till 1%. Vilket gör att man då adderar 8% på det så får vi 9%. Så att då skulle en dröjsmålsränta vara 9% idag om jag skulle antingen inte ha med det i avtalet. Eller om jag skulle skriva eller ha med det i avtalet på det sätt som jag kanske rekommenderar i så fall att man skriver. Typ dröjsmålsränta utgår enligt bestämmelserna i tredje och sjätte paragraferna räntelagen. Det är ett exempel man skulle kunna skriva och då hänvisar man ju till de bestämmelserna vi har pratat om här och den uträkningsmetod som vi har pratat om här. Men man kan också definiera en egen som sagt var och tänka på då att båda parterna är medvetna om att det här kan jämkas om den sätts på en nivå som är oskälig.